Jill, du är rädd för att små partier ska komma in. I en demokrati som Sverige så har vi just det. Att kommer du in, för att medborgarna vill det, så kommer du in. Och då är det varken du, Socialdemokraterna eller någon annan i denna församling som ska hindra dem.